Shalom och välkomna till programmet Nyheter från Israel. Ja, vi är inne i sommaren nu och det här programmet det blir det sista här för vårterminen. Så att nu gör vi uppehåll och återkommer i början av augusti igen. Det har ju varit mycket spännande som har hänt under vintern och våren och jag tror att det blir ännu mer spännande under sommaren och hösten. Så att vi gör väl i att följa med händelserna och försöka att analysera och se vad som är på gång. I veckan som gick så var jag och Lil, vi var uppe i Norge och hade en möteserie där. Vi var inbjudna utav Israels vänner, vad ska vi säga, en likartad vänorganisation. Den heter NPAI och det betyder Norska Pingstbevegelsens arbete i Israel. Det är nämligen så, det finns ett flertal organisationer i Norge som arbetar för att stödja det judiska folket och landet Israel. Och bland annat är det så att man är annorlunda organiserad i Norge. I Norge har nämligen pingströrelsen Israel som en särskild region. I Sverige har vi det också så uppdelat i regioner. Till exempel är Malmö pingstförsamling, så vitt jag känner till, ansvariga för Europafrågor, sånt som kommer upp. Och så finns det andra församlingar som är ansvariga för andra regioner i världen. Och i Norge har man valt alltså inom pingströrelsen att bryta ut Israel och göra det till en egen region. Annars skulle det hamna så att säga i arabvärlden som en del av arabvärlden, vilket kanske kan vara lite svårt att manövrera på det sättet. Jag hoppas att vi ska kunna göra en liknande delning i Sverige, att Israel får stå som en egen region inom pingströrelsens olika regioner. De här regionerna, de har ju varje år olika regionkonferenser när man samlas, de församlingar som är inbegripna i varsin region. Och i Norge är det så att Israelsamlingarna, alltså NPAIs arbete i Norge, de regionsamlingarna är lika stora som alla de andra regionerna tillsammans. Så att i Norge har Israel ett väldigt starkt, en väldigt stark ställning inom pingströrelsen. Och man har haft samma problem, glädjande problem som vi har med Israels vänner i Sverige. Vi hittar inte, eller har svårt att hitta platser som kan ta emot alla på våra konferenser. I Norge har man under ett flertal år varit samlade varje sommar på en ort som heter Seljord. Men det blev för smått. Det gick inte att härbärgera alla hundratals människor som kom till konferensen. Jag har ju själv varit huvudtalare där i 3 år och var tillbaka nu igen. Men nu har man bytt plats. Det visade sig nämligen att en kristen folkhögskola i staden eller byn Gvarv, som ligger sydväst om Oslo, en 20-30 mil neråt ungefär, där har den kristna folkhögskolan byggt en väldigt fin sporthall i förbindelse med skolan. Och det visade sig att nu kunde man alltså härbärgera gästerna i alla sovrummen som eleverna normalt har. Man hade god kapacitet för mat och att äta ordentligt. Och man hade dessutom en stor möteslokal i den nya sporthallen. Den kan, när den fylls med stolar, hallen rymma ungefär 800 personer. Nu hade man satt in 600 stolar till mötena och det räckte, men det var på ett nödrop, för det var 500 och däromkring på samlingarna som hölls. Så att det var tur att man satsade på den här nya anläggningen. Dessutom kommer det ju många då också med husbilar och tält och husvagnar och
Själva bodde vi 7 kilometer ifrån konferensanläggningen, för det fanns inte plats åt oss, så att vi körde fram och tillbaka. Men det gick alldeles utmärkt att göra det. Från Sverige kom dessutom konferensens sångerska Anneli Wallenberg. Och det var väldigt trevligt att få möta Anneli, och hon har ju en gudomlig roll i de här konferenserna. Hennes gehör för vad den helige ande behöver i mötena och vilka sånger som ska passa in till förkunnelsen, så är hon oerhört lyhörd för den tjänsten. Så det är en Guds gåva. Men nu är vi hemma i Sverige igen. Vi ser fram emot nu att ha Israelkonferensen på Sundsgården. Och det närmar sig nu här första veckan i juli. Träffas alla där. Och som jag sa, vi har likartade problem i Sverige. Vi måste hitta större lokaler. Gud välsignar Israels vänners arbete. Och jag ser också i det arbete som vi stödjer då nere i Israel och på Västbanken, så är det en fantastisk tillväxt att se hur de inskaffade medlen kommer till rätta. Så att du som är med Israels vänner, ett stort tack vill jag uttrycka från styrelsen för att du är med och stödjer det här arbetet. Jag har hört också att bygget på Hotel Orit nere i Natanya, det är väl i stort sett avslutat eller närmar sig avslutningen nu. Det har ju blivit oerhört fint. Vi var ju nere i höstas när man rev väggar, och då var det ju inte särskilt trevligt. En eloge till alla dem som jobbade där och som stod i byggdammet, och en eloge till alla gäster som är med frimodighet faktiskt bodde i det här. Men vi är ju kristna, så vi hjälps åt. Vi vet ju att vi bygger för något bättre, och så blir det välsignat. Så att nu är väl bygget i det närmaste klart. Så får du åka ner och titta igen. Jag läste här om den här unge mannen i Israel som har suttit i fängelse nu. Kan du tänka dig, är 5 år, Gilad Shalit. Han är 24 år nu. Han var 19 år när palestinska terrorister grep honom och förde in honom i Gazaremsan. Och sen dess så är han fullständigt borta, som uppslukad av jorden. Man har fått olika meddelanden, han lever, det är man väl rätt så säker på. Det kommer ju sporadiskt. Hamas vägrar att låta Röda Korset komma in och träffa honom, alltså det gör man mot alla internationella överenskommelser. Så vägrar man Röda Korset att få träffa honom. Och nu försöker föräldrarna, som jag sa så har han ju suttit nu i en håla någonstans i 5 år. Föräldrarna nu försöker en lite annorlunda väg för att få ett slut på den här fångenskapen. Man förbereder nämligen en rättsprocess i en domstol i Paris. Det handlar om den här 24-årige pojken nu, som alltså är fransk medborgare egentligen, men bor i Israel. Men det är svårt att åtala, det finns ju inga så att säga, personer att åtala, utan det är tydligt att det är en organisation, en terrororganisation, Hamas, som är den ansvarige. Man säger i, pappan säger så här, att det har varit 5 långa år. Vi hade hoppats att kunna nå fram till en överenskommelse, men Hamas har sagt nej hela tiden, inklusive generösa förslag ifrån tyska medlare. Ingenting gör att de lättar på trycket och kan låta den här grabben bli frigiven. Och hans tillfångatagande var ju faktiskt också det som utlöste den här blockaden 2006, som har pågått nu ett antal år och som leder ju till umbäranden för befolkningen i Gaza. Det var den blockaden som inleddes i och med att man tog Gilad Shalit som gisslan där nere.
Jag läser också ett uttalande ifrån, det har varit en annan konferens, den hade visserligen ett annat mål så att säga, eller ett tema. Och det gällde en konferens för dialoger mellan religioner. Det var den ungerska EU-ordförandeskapet som drog igång den här konferensen, och den skulle alltså gälla för rasism, främlingsfientlighet, och en som talade där var Massimo Introvigne, och han säger bland annat så här att de här konferenserna kommer att fortsätta. Och i ett tal då från den ungerske kardinalen Peter Erdo så varnade han för utvecklingen i Mellanöstern. Faran är, säger han, att många kristna samhällen i Mellanöstern kommer att dö ut på grund av utflyttning. Han varnade för en ny flyktingvåg till Europa. Den här gången så är det kristna som flyr undan förföljelse. Och det är ju så att de kristna på Västbanken och i Gaza och andra länder för den del också i hela Mellanösternregionen kan vi säga, de har det väldigt svårt därför att de är kristna. Man lider förföljelse från muslimska kretsar. Man kanske som arab, kristen arab, inte blir fullt ut accepterad som utav judarna heller. Och det är svårt för dem på många sätt. Och därför väljer många av de här nu att backa ur. Eller lämna området. Vad som är på gång här nu också under midsommarveckan, det är ju att det kommer en ny sån här Ship to Gaza-konvoj att avsegla ifrån Turkiet. Man är väldigt optimistisk, man har nu samlat ihop 24 organisationer, säger man, som ska vara med. De genomgår träning för att inte göra motstånd om det skulle hända något, om de möter den israeliska flottan eller landsättningar på båtarna och så vidare och så vidare. Man säger att man har bara gott i hjärtat, man har med sig biståndsmaterial i form av sjukvårdsartiklar och byggmaterial. Och man säger också att alla fartyg kommer att inspekteras utav hamnmyndigheterna. Och vi har också uppmanat FN att genomföra ytterligare inspektioner av fartygen för att vi inför hela världen ska kunna berätta vad det är som att det verkligen handlar om civilt bistånd, det vi har med oss. Med på möten är ju bland annat Mikael Löfgren som är pressansvarig för Ship to Gaza. Jag förmodar också att Mattias Gardell som var med förra gången också den här gången kommer att vara med på båtarna, någon utav dem. Nu visar det sig att en utav den dominerande organisationen, den turkiska hjälpgruppen IHH, verkar backa ur alltihopa. Man skyller på att man har en hotfull invandring ifrån Syrien, alla dessa flyktingar som lämnar Syrien och flyr till Turkiet, och nu måste man istället koncentrera sina krafter på att hjälpa dem. Och ifrån Ship to Gaza-kommittéerna säger man då att ja, det är inte så allvarligt att de hoppar av, därför att det är 24 organisationer och de är bara en utav dem. Men jag tror att ändå att det här är ett bakslag för Ship to Gaza-flottiljen som ska dra iväg snart. Så att det blir en lite spännande midsommar, men framförallt en spännande sommar, hela sommaren. Och därför ska vi vara vakna för vad som händer nu med de palestinska försöken till omröstningar i Förenta Nationerna och så vidare. Så att det ber jag att få återkomma till efter sommaren. Jag önskar dig en skön sommar. Tack för att du har lyssnat den här terminen. Gud välsigne dig och shalom lehitraot.